Ja, hejsan, jag heter Christer Sjögren och jag sjunger i ett band som heter Vikingarna. Och vi skulle egentligen denna vecka varit i Stockholm och gjort en studionspelning för Listan. Men tyvärr så har vi blivit förhindrade, och för vi jobbar i Café Norrköping denna vecka. Men ni ska i alla fall få ett litet smakprov på en bubblare här. Är ni beredda, pojkar, så kör vi. Ja. Okej. Och på nytt